Hej, idag är det söndag den 21 juni. Jag är på Sottunga fortfarande, så jag ska göra en Sottunga-vlogg. Det är fint väder idag igen. Alltså jag har haft så tur med vädret. Det har liksom varit så här jättevarmt, helt blå himmel och allting alla dagar nu när jag varit här. Så det är väldigt tur. Idag är typ sista dagen, för imorgon måndag åker vi hem. Och vi åker hem redan, färjan går 10:35. Så det här blir väl sista Sottunga-vloggen för den här gången jag är här. Jag kanske vloggar imorgon, men det blir ju knappt någonting från Sottunga då, eftersom jag åker hem redan 10:35 då. Lite tråkigt, för jag vill inte åka hem redan. Det känns som att jag kom hit, alltså typ igår. Klockan är typ 4:20 nu och jag har knappt vloggat någonting. Men det var för att jag inte gjort någonting. Men kaninerna är här som ni ser. De är ju bara i hagarna på dagarna för att det är för varmt, så jag ska ju ut med dem sen ikväll, lite senare. Men jag ska plocka hö. Jag ska plocka gräs eller kvistar eller både och lite allt möjligt. För att de har typ ingen gräs i hagarna och de får inte ha hö i hagarna nu för att jag har med. Jag hade nästan med för lite, så de får bara ha i buren för att det ska räcka liksom. Men vi ska plocka gräs. Ta min klippsock. Jag ska ta lönn och hassel. Nu har jag ju såhär morfar klippt gräset idag här. Jag tänkte plocka här. Men ja, det är ju nerklippt nu. Jag hittar lite gräs och sen har jag rönn och hasselkvistar. Nu har de lite att äta. Jag får ge mer sen ifall det tar slut. Jag borde gå och försöka hitta lite mer gräs. Nu är det kväll, klockan är typ snart 9:30 tror jag. Och jag ska gå ut med kaninerna. Men först, väldigt viktigt, jag ska gå till skogen. Och där finns det myggor. Vi måste ta myggspray. Nu kanske jag överlever. Jag ska då gå till skogen. Här. Det finns ju en stig, den vägen som vi brukar gå till när vi går ner till vattnet. När jag går med kaninerna går jag typ genom hela. Alltså den här stigen leder till min mormors syster och hennes mans stuga. Så jag går typ genom hela, nästan. Det finns en liten bro där över ett dike. Jag går över den och sen vänder jag. Ni får se, oj vad mörkt det blev. Så. Jag tror jag börjar med Elise. Hon får gå lös promenad på vägen hem. Sen till Teddy, sen Theo. Sist Ines. Alltså Ines, hon är så snabb, ni ska få se. Alltså. Jag försöker hitta mina saker. Antingen så är det jag som är blind nu, eller så ligger den under någonting. Jag hittade den, så nu har jag tagit fram selar. Och jag ska börja med Elise då, så jag ska sela henne. Kolla vad taggad hon är. Jag har selat henne. Hon hittar till skogen, och hon vet att vi ska till skogen. Och hon är glad över att vi ska till skogen. De gillar verkligen att gå i skogen. Alltså gud, jag bara gick här. Och så ser jag att rakt framför Elise så är det en död mus. Och det är så många myror på den. Och alltså, förlåt om det där var lite äckligt. Men nu går vi förbi Elise. Går inte på den. Den är mitt på stigen. Jag funderar på att flytta på den. För annars kommer man ju råka gå på den. Ja, nu har jag fixat en pinne här. Fräscht. Inte alls, men... Stackars lilla mus. Ja, nu kanske man inte går på den i alla fall. Nu går vi Elise. Jag är så imponerad över att kaninerna, alltså jag kan visa bättre med typ Ines som går framåt hela tiden, för Elise stannar ju. Men där borta, där vi gick nyss, så är det ju så här tydlig stig med så här blåbärsris på sidorna. Men här, alltså ni ser, det är liksom bara så här för att man har gått så mycket här. Men det är ju inte så här, det är verkligen inte tydligt att det är en stig. Men kaninerna, jag förstår inte, alltså de förstår ju liksom att de ska följa stigen exakt. Tänk liksom från så här kaninernas vinkel så här. Ja, jag tycker det är ganska imponerande. Här är bron som jag pratade om. Och ni ser att det är ett hus där. Det är där liksom. Då är man ute i skogen. Så det är här jag brukar vända nu. Och Elise får gå lös på vägen hem. Så. Nu får det gå. Många undrar hur jag kan låta henne gå lös och hur jag har lärt henne. Jag har inte gjort någonting. Jag bara känner att... Ja, hon kommer inte springa iväg om jag släpper henne lös. Och så släpper jag henne lös. Man måste bara ha så här förtroende typ. Alltså, ja. Jag vet inte hur jag ska se hur man lär dem. Det är inte så att jag skulle kunna lära typ Teddy och Ines att gå lösa. För det går inte att lära dem. För de är inte riktigt sådana kaniner liksom. Ser ni det här nu när hon följer stigen? Alltså, jag förstår inte hur de förstår att de ska följa stigen. Det är liksom verkligen inget jag har lärt dem. Utan det har de vetat ända sedan första gången de gick här. Här förstår jag ju liksom att kaninerna förstår att gå på en stig, för att det är ju liksom väldigt tydligt och så här, liksom kolla här, det är liksom blåbärsris och hon typ hamnar under allting om hon inte hoppar, men hon går under.
Och alltså jag vill bara säga att jag har så mycket myggor efter mig fast jag har myggspray. Så jag får panik. Så jag ska ta mer myggspray innan jag går ut med nästa kanin. Och nästa blir till, jag tänkte säga, men Teddy blir det. Vi är typ hemma nu. Och alltså det är så mycket myggor, jag förstår inte. Jag var ute i skogen med kaninerna i förrgår också. Och då var det inte alls så här mycket myggor. Och jag hade myggspray då också och sådär. Men jag ska ta mer myggspray och se om det hjälper. För alltså det här, det är hemskt. Alltså, åh hjälp, men gud. Jag tappar koppel också om ni undrar. Där, ja, jag har Teddy ute. Han sitter där bakom en enrisbuske. Vad gör du här? Okej. Men, åh, jag orkar inte. Det här är inte riktigt stigen, Teddy. Men alltså, Teddy, vad gör du? Nu går han efter stigen. Nej, alltså han är lite jobbig nu. Jag kan inte filma när jag går med honom nu för att alltså, jag kan verkligen inte göra det här med en hand. Och han, ja, nu är han brukar inte vara så här jobbig som han är nu, men han ska bara gå hem. Eller så han viker bara ut. Fast han liksom vet att han ska gå på stigen. Wow, titta nu, nej. Okej, okay. Jag filmar inget, men vad gör du? Okej, okay. Nu har vi kommit fram hit. Alltså jag bar honom faktiskt en bit för att, eller nästan hela vägen. För alltså han var helt omöjlig. Så jag vill liksom inte så här. Alltså när det, han inte vill så vill han inte, då kommer han inte göra som jag vill att han ska göra. Men på vägen hem så tror jag han kommer springa bra. Vi har, som ni ser, kommit över bron, så nu ska jag vända. Jag går inte exakt hela, dels för att ja, men de bor ju där. Nu får jag få gå till dem liksom, men jag känner ju dem. Men här så tar stigen slut och där är stigen ännu mer otydlig liksom. Ja, jag behöver inte gå längre liksom. Så nu vänder vi och han kommer springa. Inte lika snabbt som Ines, men förmodligen ganska snabbt. Ska vi vända, Teddy? Men nu vill du minst han gå ditåt. Det håller du inte vad det går på. Vi ska andra hållet. Och hjälp, snabb. Ja, jag vet inte om det framkommer hur snabb han är. Men jag får springa så snabbt jag kan liksom. Och det är inte så lätt i skogen. Jag måste låta honom vila lite nu för att han var så snabb. Och jag kan säga att jag har fortfarande myggor på mig. Jag förstår inte, myggspray funkar inte. Inte lika mycket kanske, men fortfarande myggor. Och nu har jag satt mycket myggspray. Det är faktiskt om man analyserar myggorna. Så flyger de ju här, men de vill typ inte sätta sig. Det kanske funkar i alla fall, jag sa inget. Nu går jag hem till det. Fel håll. Alltså, gud, måste du springa så snabbt? Kan vi gå kanske? Ja, nej. Jag har gått hem med Teddy och nu är Theo här. Han går ganska bra, men han så här, typ luktar på varenda grästrå vi går förbi. Sådär, men ja, annars går det bra. Duktig du går, Theo. Nu går han faktiskt väldigt bra. Har du något läskigt, Theo? Det är en fågel bara. Nu är vi här, vi ska bara gå över. Och han har faktiskt gått ovanligt fint för att vara Theo, så han var jätteduktig. Men nu får du vända, Theo. Han vill gå längre. Nu vänder vi. Oj. Nu släppte jag hans koppel, jag hoppas det går bra. Men ni ser här nu när han går här på stigen igen, alltså. De bara går exakt enligt stigen. Alltså jag är så imponerad över er, Theo. Duktiga ni är. Jag har gått in med Theo och hämtat sista kaninen, Ines. Hon går faktiskt jätteduktigt, både på vägen bort och på vägen hem då, så springer hon jättesnabbt. Och hon går fint. Nu bortåt också som ni ser, fast nu går hon in på fel stig. Inte den stigen, det är bara en djurstig. Den ska vi gå på. Alltså hon går verkligen jätteduktigt. Och hon är inte jättearg heller. Fast, hallå. Nej. Det är dock väldigt svårt att göra det här med en hand. Oj. Alltså okej, okay, jag kan inte göra det här med en hand. Det är svårt när man går bortåt och styr en kanin med en hand. Vi har inte riktigt gått hela vägen, men nu kommer jag lämna er här så jag kan filma när vi kommer springa dess tillbaka. Hon kommer nog vara ganska snabb, som sagt.
Nu är vi typ hemma. Det är nästa dag nu. Jag filmade inget mer igår efter att jag var ute med kaninerna, för jag orkar inte. Så jag tänkte fortsätta vlogga idag, för jag tror att den är ganska kort hittills. Idag ska vi då hem. Klockan är typ 9:15 nu, för att vi ska åka typ 10 härifrån. Jag har satt ut kaninerna till hagarna, så har de fått frukost där och jag ska städa ur burarna nu, tänkte jag. Jag kommer inte ta mig bort exakt allt, utan jag tar mig bort liksom det smutsiga. Om det är rent så lämnar jag det, för att ifall jag kommer hit någon gång mer den här sommaren så är det onödigt att tömma allt liksom. Du och Lisa har typ bara använt det här som toa och inte alls här. Men jag ska ta bort lite hö och saker här. Theo och Ines är typ också så. Men det är bra. Jag har städat ur burarna och så har jag tagit hit transportburarna. Det enda som är kvar är typ skålarna. Men de ska ju vara i transportburarna, så det sätter jag dit precis innan vi åker. Sitthyllorna och filterna kommer jag sätta in nu. Och klädnyporna ska jag packa ner. För att det är ändå skugga här nu, så att de behöver liksom inte ha det. Och sitthyllorna klarar de ju sig utan. För att vi kommer ju stänga liksom till Vedlidre, så jag måste sätta in dem dit nu. Nu har jag packat allt förutom att kaninerna ska i transportburarna. Men det gör jag ju precis när vi åker. Det är typ en halvtimme tills vi åker, så jag ska bara vänta nu. Det är väldigt synd att vi ska hem, för det känns som jag kom hit typ igår. Men det är 5 dagar sedan. Jag har satt in kaninerna och nu är det tomt i hagarna. Så nu ska vi åka hem. Och jag vill inte hem. Ganska imponerande att alla är på plats här. 3 här och 10 i min famn. Det är verkligen så här precis. Hade bilen varit typ 5 centimeter, och då kanske det har gått. Men 10 centimeter smalare, så hade det nog inte gått. Hemma, kolla vem som kom och hälsade på mig direkt. Maja. Och jag är då hemma nu. Jag ska sätta ut kaninerna i hagarna. Jag har redan satt Theo och Ines, men jag ska sätta Teddy och Elise också. Jag satt ut kaninerna här, men alltså vart tog Teddy vägen? Eller är han här inne? Jaha, där var han. Gud, alltså, han syns inte ens. Det har vuxit så mycket gräs. Alltså ni ska få se Theo och Ines hage. Kolla här, alltså det är typ värsta djungeln. Men det är ju bra liksom, de har ju gräs att äta nu. Nu är det typ en vecka senare. Jag filmar aldrig något mer, så jag tänkte bara avsluta nu. Alltså det blev lite konstigt. Eller konstigt, men ja, jag bara slutar filma och jag vet inte. Nu är det liksom en vecka sedan jag kom hem från Sottunga, och nu känner jag att jag måste ladda upp den här videon, så jag måste filma ett avslut. Hoppas ni tyckte det var kul att kolla på när jag var på Sottunga. Om jag åker dit någon gång mer den här sommaren, så kommer jag säkert göra flera Sottunga vloggar. Tack för att ni har kollat. Vi syns någon gång. Hejdå.